Jag heter Genghis Khan. Jag föddes år 1162 och fick namnet Timujin från bok Mongolernas hemliga historia. Och Timujin betyder smid och jag blev döpt efter att min pappa släppt en till fångaten tatar. Detta enligt gammal sätt att en människa namn skulle påminna om den viktigaste händelsen. När jag var 12 år blev jag förlovad med en tjej som heter Birti och tillhörde stammen Angraderna med band till min mamma Hulin. När jag var 13 år gammal blev min pappa dödad, förmodligen förgiftade av fiender, folk tatarerna. Då blev mamman ensam med 4 egna barn och 2 stivbarn. Jag var mest berömd för att skapade jag det första och största mongoliska imperiet. Jag var unik för jag samförde många stammar som hade olika språk och religioner.